Stefan Ishizaki, välkommen tillbaka till AIK. Hur är känslan att vara här på Friends Arena? Det är helt fantastiskt att få höra den här Ishizaki-ramsen igen. Det är en speciell känsla i kroppen man har när den kommer. Och jag hoppas att få höra den ofta och att vi kommer ha stor framgång upp. Vad var det som fick dig att lämna USA och Los Angeles för det här? Det var ett beslut som jag tog tillsammans med min fru. Vi kommer ha tvillingar här i höst och vi kände att vi ville vara så nära släkt och vänner som möjligt. Och ja, när jag väl lämnade det beslutet så var det några klubbar som ringde och det som lockade mest var definitivt att komma tillbaka till AIK. Du har ju spelat ganska många år i en av AIKs största konkurrenter. Hur har tiden varit där då när du liksom har tänkt på AIK, att du är ju ändå uppvuxen här? Nej, det har alltid varit roligt att spela mot AIK för att det är en viss känsla och speciellt, men det ska bli väldigt skönt att dra på sig AIK-tröjan igen och få göra bra grejer här. AIK sålde precis Nabil Bahoui. Det blir stora skor att fylla, eller hur ser du på den uppgiften? Vi är inte riktigt samma spelare, men såklart jag tror att jag och det är många andra som redan är i truppen som kommer behöva kliva fram och visa framfötterna, självklart. Tiden i USA då, har du utvecklat någonting? Är det någonting du känner att du tar med dig därifrån hem till Sverige? Absolut att jag har blivit lite mer fysisk i mitt spel. Det är lite tuffare liga rent fysiskt och snabbhetsmässigt. Lite högre tempo även om ibland spelet är lite svajigt fram och tillbaka. Så det är någonting som jag verkligen har fått jobba på och tycker jag har blivit mycket bättre på. Vad sa Björn när han ringde och när är du spelklar? Björn sa bara hej. Vill du komma till AIK? Jag sa ja, det vill jag. Så att, det var inte så mycket att prata om där. Och spelklar, transferfönstret öppnar väl 15:e. Så att jag får sitta och ta det lugnt fram tills dess. Men förhoppningsvis kan jag väl kanske till och med vara med så tidigt som på torsdag. Tack så mycket.